Hej! Vi är på väg mot stadsbibliotekets tillfälliga lokaler. Följ med på en kort promenad från centrum, förbi brandstationen och ner längs Åsbogatan. Du ser den orangea skylten och entrén till biblioteket. Nu börjar ett nytt kapitel när stadsbiblioteket på Stortorget ska renoveras. Under tiden som biblioteket är stängt på Stortorget kan du besöka oss här i våra tillfälliga lokaler på Åsbogatan 22. Vi har öppet måndag till torsdag mellan 9 och 6 och på fredagar från 9 till 5. På lördagar har vi öppet 10 till 14. Ombyggnationen av stadsbiblioteket beräknas vara klar under år 2021. Fram till dess hittar du oss här. Du är varmt välkommen att besöka oss. Vill du veta mer om ombyggnaden av stadsbiblioteket kan du gå in på vår hemsida. Ängelholm.se/stadsbiblioteket